Välkommen till en ny vlogg. Nu är vi som sagt i Göteborg. Ni som har sett förra videon innan denna, så vet ni att vi åkte till Göteborg. Vi packade massa saker och nu är vi ju här. Så att nu börjar helgen helt enkelt. Idag är det faktiskt lördag, så det menas Melodifestivalen, det är ju final idag. Jag har så mycket att göra och jag är redan anförd. Men planerna idag i alla fall är att nummer ett så behöver jag spela in 3 jobb. Så jag har väldigt mycket jobb att göra nu på morgonen. Efter det, alltså att jag blir så här omförd varje gång jag pratar, det är helt otroligt. Men efter det ska jag fira min mormor som fyller 90, så min syster kommer hämta mig här. Så åker vi till hennes, kommer jag vara där och min kille är kvar här i huset och fixar och roddar med det som behövs. Det är ju så jobbigt nu när vi liksom flyttar in allting här. Alltså flyttar tillbaka alla saker. Jag kan ju inte bära någonting liksom. Så det känns lite jobbigt. Men i alla fall, så efter mormor så blir det ju Melodifestivalen mys. Så det ska bli väldigt roligt, yay! Okej, nu är vi på väg att laga min telefon. Jag nämnde sagt inte det, men min telefon har blivit helt sprucken och liksom skärmen, touchen funkar inte. Så nu ska vi iväg först innan jag åker iväg till mormor. Och så får jag det fixat. Och de fixar över typ 30 minuter stod det. Och sen så kör min kille mig till mormor och så är jag där. Så vi är full rullning och jag är klar med alla mina jobb, vilket är väldigt skönt, så jag kan släppa det. Min kille har roddat så jäkla mycket, varit så himla duktig. Så att garaget är fixat och fyllt med massa bebisaker, typ vagn och sånt. Vi har ju fått halva vagnen, jag har ju sagt det. Det börjar komma igång nu. Jag känner någonting här. Kolla här, är morfar. Fina, fina morfar. Han får träffa bebis här istället. Alltså det beror på när du... Här firar vi mormor, hon fyller 90 år. Hej mamma. Hej, dotter. Mamma har tagit över kameran här. Och här är Nina med magen. Och min lillebror här. Jag kan visa. Här är Pascal. Filma. Får jag filma dig? Mig? Ja. Nej, du är så fin. Ja, och grattis på födelsedagen imorgon egentligen. 90 år. Det är så hemskt mycket för vad jag har fått. Bra. Ja, det är klart. Världens bästa mormor. Det är det. Jag älskar er. Åh, jag älskar dig. Allihopa. Hello! Jag kan inte visa alla. Här är min syster. Här är gudmor Melissa. Hon ska bli gudmor till bebis. Och så här hade vi mamma och min lillebror alla. Ja, vissa vi inte var med. Men jag har min andra syster här också. Jag vill inte tvinga det. Men jag var också så. Hej. Okej, nu är det ny dag. Det är söndag idag. Och vi var hemma hos mormor igår och firade henne. Hon blev 90. Egentligen fyllde hon 90 idag. Så jag måste ringa henne. Men vi var där och det var jättemysigt. Och hela familjen. Och nu, nu är vi på väg och ska shoppa. Vi ska kolla lite babykläder och... Det ska bli lite mysigt. Det är sista dagen vi är här. Vi åker hem imorgon. Så vi ska passa på att bara njuta och mysa och sådär. Så. Och så är det jättefint väder ute. Så solen skiner jättefint. Så att det ska bli lite mysigt. Jag blev precis överraskad med en baby shower. Alltså jag är så chockad. Och jag har lipat jättemycket för jag har inte träffat mina vänner på så länge. Men gud alltså det är så himla fint. Hela min familj här och mina vänner, mina kusiner och... Nu vet jag inte vad jag ska säga typ. Nu ser ju det bara runnit. Men jag ska visa det ser ut. Det är så fint. Thank you.
Okej, nu håller jag på att göra facit. Och vi har, vem känner Nina bäst? David, vad bebisen ska heta? Vad träffades jag och min kille? Ninas favoritmat? Vilken månad träffades jag och min kille? Ninas favoritfilm, Ninas favoritserie? Vad har Nina haft för cravings? Hur många gånger har Nina spytt? Hur många gånger har Nina kissat ner sig? Och vilket datum har bebis beräknat? Så det ska bli kul. De håller på att skriva sina svar. Så jag ska skriva liksom facit nu. Så det ska bli kul att se. Nu är vi tillbaka i liksom vårt tillfälliga hem. Som ni såg så åkte vi till Göteborg och ni fick hänga med på det. Det var så kul liksom att få tillbaka sin vardag igen. Ja, som ni såg så blev jag surprised eller överraskad med en baby shower. Mer om det strax, jag ska berätta lite kort om det. Men det jag tänkte bara först och främst säga är att det känns så himla skönt att vi har liksom flyttat hem hela lasset. Flyttlasset hem till Göteborg, hem till vårt hus igen och liksom bara fått packa upp allting. Alltså allt är liksom uppe i garderober där det ska vara. Allt är liksom på sin plats. Och det känns så befriande. För det är ju lite ovisshet kring exakt när vi flyttar hem. Det är ju någon gång nu i mars och april. Men det är inte spikat med datum. Så därför känns det så skönt att när vi väl flyttar härifrån så kommer vi bara ha liksom varsin resväska och typ min killes träningssaker, för att det är så mycket som tar plats. Det enda vi behöver göra är att städa här och dumpa in våra resväskor i bilen och köra hem till Göteborg när det väl är dags. Så jag är så taggad, och nu är jag liksom verkligen så här, alltså taggad på att få komma hem. Alltså jag har saknat Göteborg så himla mycket, alltså det går inte att beskriva så att jag får tårar. Men jag är extremt familjekär. Jag är också extremt rastlös person. Jag klarar inte av att bo i en liten stad. Det är absolut inget för mig. Jag vet att det är ingenting för min kille heller. Men han har ändå haft liksom sitt, alltså, jobb här som det blir. Så att det, för honom har det varit lite enklare kanske. För att han ändå har haft det sociala. Medan jag typ inte haft det. Men i alla fall, så att jag har fått ny energi för att jag fick komma hem till Göteborg och liksom träffa alla, och liksom att vi fick packa upp och vi fick vara i vårt hem liksom, vår säng, och liksom det känns så skönt. Jag är väldigt nära liksom, alltså min familj är liksom mitt allt. Alltså jag är jättefamiljekär, och liksom vi är verkligen en stor familj. Alltså mina kusiner är som mina systrar, det är inte mina kusiner. Alltså min släkt är liksom min familj. Alltså vi skiljer inte på vad som är släkt och vad som är, nej. Alltså vi är familj liksom, vi är en stor, stor familj. Och jag är också väldigt, väldigt nära min killes familj. Så att liksom hans föräldrar och hans bror och hans brors tjej och liksom, alltså vi är så tajta allihopa, så att familjen betyder extremt mycket för mig och min kille. Men så det känns väldigt skönt att vi har fått komma hem och få känna på vardagen igen i Göteborg, och att den kommer komma tillbaka nu snart. Nu är det nära, och jag tror att det är mycket hormoner med. Min kille är så orolig för mig, och han liksom, jag tycker ju synd om honom för att han ser att jag är ledsen typ och längtar hem. Och så går det ut över honom, så att han, för att han blir så orolig här. Så han är väldigt mån om hur jag mår, vilket är väldigt fint. Men jag tror att han blir väldigt påverkad. Han påverkas väldigt mycket om folk omkring honom inte mår bra. Och det är ju en fin egenskap, men det kan ju också äta upp en. Så jag försöker säga till honom att nej, men jag är, alltså jag är liksom bara rastlös och vill bara hem. Och det är inget farligt liksom. Men han tänker att jag kanske blir deprimerad typ. Och han vet ju om det här att hormoner är ju jobbiga, så att han, det är väldigt fint. Alltså han är extremt, extremt snäll person. Jag önskar att jag kunde visa mer av honom och visa honom helt och hållet, för att jag vet att ni hade, alltså, älskat honom verkligen. Det är en extremt fin människa. Men det kanske kommer, det kanske kommer. Men i alla fall, det jag tänkte säga innan jag avslutar, jag behöver runda av här nu. Det jag tänkte säga är att baby showern jag blev surprised av, alltså det var så himla fint. Och jag vill, av dem som kollar här, av min familj och mina vänner, alltså tack så hemskt mycket. Jag kan inte ens, alltså med ord beskriva. Jag ska inte bli börlig, men jag är jättebörlig. Men jag kan inte med ord beskriva liksom hur lycklig jag var. Och jag var typ, alltså jag kan inte hålla mig från tårar när jag tänker på det. Men jag vill liksom, jag vill, jag ska inte prata, men jag vill liksom återuppliva, eller vad säger man, åter,
leva den dagen om och om igen. Alltså jag får pirr i magen när jag tänker på det, för det var fint väder och liksom allt var, det var så fin energi. Och sen så kom jag dit, så var alla som jag liksom velat träffa och varit rädd att jag inte hinner träffa innan jag föder typ, alla var där och det var så himla fint, det går inte att beskriva. Och jag är väldigt så här, jag gillar inte att ta emot liksom presenter och sånt där. Jag vill liksom inte, alltså jag har ett sånt lyckligt åt allt liv att jag har så mycket saker och jag har så bra ställt, om man kan säga så, att jag vill inte att någon lägger pengar på mig som de kan behålla. Så att jag tyckte det var jobbigt liksom att folk har köpt saker, för det är liksom det sista jag behöver. Alltså det, nej, jag vill bara ha deras närhet. Och alltså att de var där, jag kan inte beskriva. Alltså att de liksom har tagit sin tid att vilja vara där för mig. Alltså typ såhär, oh my god, nu blir jag helt bara igen. Men det är typ det som, alltså jag bryr mig inte om materiella ting. Jag vill liksom inte ha någons saker eller pengar. Jag vill liksom bara ha dem för alltid. Och att de mår bra och är friska. Oh my god. Jag har alltid varit väldigt känslig. Det vet ni som har sett mig i olika tv-program. Jag har alltid visat mina känslor väldigt mycket. För att jag kan liksom inte göra det. Alltså det är så svårt. Jag önskar att i vissa situationer så har jag önskat att bara, oh, gud man snälla, stäng in dina känslor. Men jag har så svårt att göra det. Men jag är också väldigt känslig. Jag tänker mycket på, jag är rädd att någon ska fara illa. Eller någon ska försvinna runt omkring mig. Jag har aldrig varit rädd om mig själv. Att något ska hända mig. Men jag har varit väldigt rädd att någon jag älskar ska försvinna. Det tycker jag är jobbigt. Så att jag liksom är bara glad om de mår bra. Och så får jag typ ångest med gud att de har gjort det här för mig. Och de har tagit sin tid och var där för mig liksom. Det är svårt att beskriva. Men ja. Men det är något jag tänker att jag kan prata om i nästa vecka. Speciellt därför jag har fått lite dödsångest. Och det är också kring människorna runt mig, att något ska ändra dem, inte mig själv liksom. Men nu behöver jag göra den där av. Jag vet att den här vloggen blir alldeles för lång. Det är så mycket jag vill prata om. Men nästa vecka så kommer jag absolut prata om min dödsångest jag har haft. Jag satt så här precis, men jag liksom svettas mellan tuttarna och sover. Men jag kommer prata lite mer om dödsångest och liksom hälsan. Jag försöker verkligen hålla inom mina känslor. Men det är tufft att liksom vara gravid. För det jag tycker är läskigt, som jag kommer gå in på nästa video, är hur psyket påverkar och känslorna. Och man kan liksom inte då för det. Jag är liksom väldigt rädd för det. Så inte bara att kroppen, det yttre förändrats. Alltså ens psyke förändras väldigt mycket. Men allt om det i nästa video. Och jag vill också bara påminna er att fortsätt att likea, kommentera. Jag ska faktiskt nu gå in på mina gamla videos här och kolla era kommentarer och svara det mesta. Liksom försöka svara så gott jag kan. Jag har ju bara haft så jäkla mycket med flytten. Så ibland så om det är så att ni inte får svar eller att jag inte har varit aktiv. För jag har inte varit det, jag har inte hunnit det. Så är det verkligen inte att jag inte bryr mig eller inte liksom tycker om att ni skriver. Utan skriv. Jag kommer ta igen det, jag har bara haft väldigt mycket. Men så kommentera här nere för era tankar, känslor, vad som helst liksom. Det är alltid kul att läsa. Och jag tror att andra uppskattar det också som kollar de här och går in och läser. Och glöm inte att likea videon om ni tycker om den. Och glöm inte att prenumerera på kanalen.